YouTube. Välkomna till en ny video. Det var någon som kommenterade för ett tag sedan. Bara, fan, du sålde alla dina raketsatser. Du har väl inga raketer kvar? Nja, jag har en del. Som sagt, lite olika. Vi kan börja med de klena först. Eller klena och klena är lite blandat. Det vill säga, här är en hel jävla hög. Som ni ser. Väldigt många. Och här är jag lite blandat. Här är lite från bonden. Apollo 27 mm. Sen har vi från, jag tror den är satsen är från Family 3. Eller från satsen Family 3. Sen har vi fyrverkerimästarna Flower Fire. Något mer från bonden. Tomahawk Rocket. Lite mer fyrverkerimästarna. Lite mer bunden. Black Cat. Mer fyrverkerimästarna. Sen är även lite större fyrverkerimästarna. Så ja. Här är en hel jävla massa. Men det roliga är dessa är så jättestora. Det står till och med premium där. Men så kollar man hur mycket där i den. Så det var 52,8. Sen tar man en sån här liten från bonden. I jämför storleken. De två. Så här, ska vi se. Jag får med det var 60 i den. Om vi håller den så kanske den zoomar. Jag står där 60. Man ska alltid klyda med fokus. Så ja. Detta är väl så med slit- och slängraketer och sånt man kan skjuta utan att behöva bry sig. Det är ju inget samlarvärde i detta direkt i och med att det är en jävla massa. Men ja, det är väl någon 100 raketer i den högen där. Sen går vi över här. Så har vi en gammal Big Bang från Lindos. Den har ju sig i 98 tror jag det var. Var fanns du det? Där nere. Som vanligt vill den inte fokusera. Vi testar att göra så. 98. Och det är även den gamla logot där. Så den är nog rätt gammal. Det behöver inte betyda att den är från 98. Men den är ju rätt gammal ändå. Sen har vi Whistling Rocket. Det är ju sexpack tror jag. Ja, sexpack. Har aldrig testat dem, så vi får gå ut och testa dem då. Sen har vi sådana 75 grammar, tror jag det var. Då ska vi se. 75. Den vill verkligen inte fokusera idag, alltså. Vi gör så här. Testa. 75. Så en drös med sån också. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stycken totalt av dem. De är inte så jättekraftfulla, men det var det största de sålde på slutet. Så fick bli några sådana. Sen här har vi från Extreme Fireworks lite Vega-raketer. Jag tror jag har en, ja, kan det vara en 10 stycken. Det är inte så mycket i dessa, tror jag. 20 gram. Ja, det var ändå. Ja. Eviga eländet med följande fokusera. Texten är alldeles för liten. Men det är 20 gram i de små i alla fall. Som sagt, typ 10 stycken. Här har vi Delta. Storlek större. Ska vi se vad det är i dem. Nej, 20 i dem också. Så tekniskt sett kunde man bara köpa en jäkla massa av de väggar. För det är samma skit. I stort sett. De bara ser lite större ut. Men där är väl, jag tror det är 10 stycken av dem också. Om inte jag är helt ute och cykla. Här, Cosmos, den har ni redan sett. Från någon video tillbaka. Lindos. Det är ju samma här. Big Bang. Men ni ser, texten står inte på svenska på de andra. Står på holländska. Den står på svenska. Men ja. Liten grej att notera bara. Sen har vi 10 stycken av dessa. Vad är det för någonting? Ingen aning.
Men de väger lite. Jag misstänker att det är de jag kommer visa er här näst. Ni ser samma storlek. Men ja, 10 stycken av dem också. Förbrukningsraketer som jag kallar dem. Här har vi också från Extreme Voyager. Det är så mycket som 31 hela gram i en sån här. Så det är 11 gram mer än dem. Så det var nu en av anledningarna till att jag tyckte att de vägraketerna var väldigt bra innan det blev så jämfört med dem. Faktiskt. Men då tror jag även att de var nu också CE. Ja, det står CE på dem också. Så de är nu inte fullt så bra. Men, det är sådana man kan skjuta upp och ha lite roligt när man har tråkigt. Sen kommer vi till min roliga hög, om man kan kalla det. Har vi en Little Bertha till exempel. Det är ju den senaste modellen, om man kan säga så. 75 gram. Aldrig skjutit av en sån, så jag vet inte om effekten är bra. Så jag vill inte säga för mycket. Här har vi några Jackson-raketer. Det är ju 125 gram. Står här nere. Tror inte den vill fokusera. Det där, 125. Så jag har tre stycken sådana. Som ni ser där. Och de ser ju inte likadana ut som 75-arna heller. Vi kan lägga två bredvid varandra ska vi se. Ni ser, det är inte samma färg på dem. Så det är rätt lätt att urskilja dem från de andra. Sen var vi här, en Patriot Rocket. Det är väl bondens också tror jag. Det var väl han som sålde dem. Ja. Det är också en 75, 48 mm. Vad har vi mer för roligt? Ska vi se. Två stycken till. Patriot Rockets. En grön och en röd. Så en grön, en röd, en blå. Nice. Det var mer än jag själv visste. Vad ska vi ta här näst? Vi kan ta Ming-raketen. Jag har tre av dessa. De är tunga så in i helsike. Men de är bara på 60 gram någonting tror jag. Ska se om vi kan läsa den någonstans. 70. Den är jävla fokus alltså. Där, 70 gram. Så jag har tre stycken sådana. Som ni ser där. Tre bollar. Sen har vi ett fempack tror jag. En blå, en röd, en gul, en vit och en grön hatt. Det är ju Zink Feuerwerk. Tyska raketer, 905. CE-märkta, jajamensan, 75 gram. Fokusera. Ja, det syns ändå. Där, 75. Så om ni jämför storleken på en sån Zinc-raket och en Jackson så är det jävla stor skillnad. Men effekten är lika stor. Så man ska inte bli lurad av storleken, om man säger så. Okej, nu går ju dessa inte att köpa längre, men ja, dessa går ju fortfarande att köpa i Danmark, tror jag. De sålde de där förra året i alla fall. Så, ett sånt fempack. Nu kommer vi till de som är lite roligare. Om jag får ut den. Ska vi se här. Discovery-raket. Den är rätt gammal. Från Extreme. Så vi försöker få krutvikten att fokusera. 171 gram som ni ser där nere. Så detta är en bjässe. Riktig bjässe. Det är de modell större som fanns förr. En av de största som man kunde köpa. Så en röd, en lila. Och pinnen är ju väldigt, väldigt lång. Går hela vägen ut dit. Så, ja. Två sådana bjässar. Vi kanske kan skjuta upp en i och med att vi har två. Why not, liksom. Sen den största av dem alla. Ska vi se. Visst, den ser inte större ut än dem. Som ni ser. Den är ganska liten jämfört med dem. Men. Detta är en Zinkbombenrakete nummer 909. Kan ni gissa hur många gram där är en sån? Står här nere. Fokus, ja. Fokus, fokus. Jag säger inte fokus, jag säger fokus. 200 gram. Så detta är den starkaste jag har. Och den tänkte jag vi skulle skjuta av någon dag. Den lär nu vara riktigt, riktigt fin. 200 gram, det är rätt mycket. Det är ju 10 stycken av dem samtidigt. Så i stort sett alla dessa på en gång.
motsvarigheten så. Så den lär nog bli riktigt nice tror jag. Riktigt nice. Och detta är ju inte alla raketer jag har heller. Jag har ju många, många satser också. Fortfarande. Jag har ju köpt på mig igen. Jag är lite så. Säljer när jag tröttnar på det. Sen köper jag in det igen när jag är sugen. Men ja. Det är så jag funkar. Lite ADHD. Ni som har ADHD, ni vet hur det är. Men ja. Detta är vad jag hade. Eller jag har inte det hemma. Jag plockade hem det för någon ville se. Vad jag hade ute i förrådet. Så detta är en liten del. Det är en låda av det jag har ute i förrådet. Så det är mycket, mycket, mycket mer. Men. Bara för att visa att jag fortfarande har raketer. Till personer som trodde att jag inte hade. Så ja, jag har en del. Faktiskt. Väldigt många. Rättare sagt. Men ja. Det var allt för denna videon. Har ni inte likat, prenumererat, kommenterat, gör det. Så syns vi i nästa. Ha det gött allihopa!